Nya Renault Espace befäster sin plats som märkets galjonsfigur. Renault Espace har de slanka linjer som krävs av en stor crossover. Den nya modellen är elegant, kraftfull och erbjuder unika köregenskaper och upplevelser ombord. Den tar en självklar plats med sin front, tydliga LED-belysningssignatur, aerodynamiska design och innovativa interiör. Renaults unika multisens-system gör att föraren kan välja körstil, allt mellan komfort till sport. Med den stora R-Link 2-skärmen på 8,7 tum styrs alla inställningar och multimediefunktioner. Tack vare den nya justerbara fjädringen och 4Control är bilen smidig, lätthanterlig och säker. Nya Renault Espace har en lång rad hjälpmedel som underlättar för föraren och gör det enkelt att köra säkert. Crossover-modellen är rymlig, ljus och mycket bekväm för alla passagerare. I 5- och 7-sitsversionerna är det enkelt att byta version genom att varje stol kan fällas ner i golvet på de både bakre raderna. Med ett enda tryck fälls stolarna när det behövs, enskilt eller alla samtidigt, oavsett nackstödets inställning. Nya Renault Espace drar nytta av Renaults stora kunnande och erfarenhet vad gäller passiv säkerhet och fick 5 stjärnor i Euro NCAP-testerna. Det finns 2 dieselmotorer, en Energy DCI 130, enkelturbomotorn på 96 kW med en 6-växlad manuell växellåda. En Energy DCI 160 EDC, dubbelturbomotorn på 118 kW med en 6-växlad automatlåda. Det finns också en ny bensinmotor, Energy TCE 200 EDC, på 147 kW med en 7-växlad automatlåda. Nya Renault Espace kommer med 3 utrustningsnivåer beroende på land. Och med 9 karossfärger, inklusive ametistsvart, för Initial Paris-versionen.